åka med här. Sitta och pusta lite grann. Har plockat lite vildhallon. Sitter liksom vid ett hallonsnår uppe i skogen. Jag hade ett annat ställe som jag hade hittat som jag tänkte gå och plocka. Det var mycket vildhallon och de var ovanligt stora också. Så jag tänkte det här blir jättebra. Och så gick jag dit nu. Och först så ser jag en fyrhjuling. Och efter det så ser jag en äldre man som står i de där buskarna och plockar för fullt. Så jag fick söka mig vidare så att jag hamnade i ett annat hallonsnår på ett helt annat hygge. Och där sitter jag nu och just nu kom solen fram. Nu har jag gjort den här helgen då med Susanne Björklund. Första dagen då handlade det ju om livsprinciper och våra sju chakran. Och andra dagen då var det ju numerologi. Då fick vi räkna på vår numerologi. Det var en intressant helg. Det var kul att träffa dem. Både Niklas och Susanne. Första dagen var väldigt lik information som jag har tagit in fast via universella lagar. Andliga lagar enligt Deepak Chopra och Working with the Law med Raymond Hollowell med flera. Och det är bra för då hänger liksom allting ihop. Och så koppla in de här andliga universella lagarna liksom med våra chakran dessutom. Det var riktigt intressant. Men det vart ju ännu tydligare det som egentligen som vi alltid mantrar. Det är ju att tankar är skapande. Vi skapar vår egen verklighet med våra tankar, vårt fokus, vår intention. Och det här får vi inte lära oss i uppväxten. Utan det vi får lära oss det är ju att utsidan påverkar mig. Våra fem sinnen, syn, hörsel, känsel, lukt och smak. Det de tar in, det är det som är verkligheten, det är det som är sant. Och det skapas på något konstigt sätt utanför mig och påverkar mig. Hur jag mår och hur jag har det. Det är lite så vi blir programmerad i uppväxten. Fast det är tvärtom. Och all gammal visdom säger att det är tvärtom. Det är jag som skapar min verklighet. Utsidan är en spegel av min insida. Så vill man liksom ta reda på hur man egentligen tänker och vilka automatiska tankar man har, då är det egentligen bara att titta hur man har det. För det är det som är facit på hur man tänker och hur man fokuserar. Och hur vi känner och hur vi mår, det är också ett resultat av hur vi väljer att tänka och hur vi väljer att tolka saker. Vi skapar vårt eget mående. Vi skapar vår egen hälsa. Med våra tankemönster som vi har fått i uppväxten. Och det är inte konstigt om det har blivit lite tokigt då. Eftersom vi inte har fått reda på att vi skapar utan vi tror att det är utsidan som påverkar mig. Så att när det händer saker på utsidan så reagerar vi på det. Och så börjar vi tänka utifrån det som händer utanför oss. Och då naturligtvis skapar vi mer av det. Istället för att börja fundera inåt. Och eftersom allt bara är frekvenser och energier i dess minsta beståndsdel så är det ju enligt sådana lagar den här verkligheten skapas då. Frekvenslagar. Och då kan man ju liksom fundera lite på vad det innebär. Bashar brukar ju uttrycka det så här att våra sanningar som vi har. Vi får ju sanningar i uppväxten. Det är filtret till hur vi tänker. När vi upplever saker så filtrerar vi vår omvärld genom våra sanningar.
Och sen utifrån våra sanningar så börjar vi tänka och fokusera och skapa vår verklighet. Så sanningarna blir ju på något sätt väldigt viktig i det här, det vi tror på. Så är det någonting som vi upplever eller har i livet som vi inte vill ha i livet, då är det ganska bra att fundera på vad man tror är sant. För att då har vi tolkat de frekvenser som finns utanför oss genom sanningar som vi har fått till oss fram till idag. Och i och med att tankar är skapande, allt är energier, så har vi alla möjligheter. Och det hade vi från det vi föddes egentligen, men vi blev ju programmerade som liten att tänka inom en viss sanningsram. Och då ingick det inte att vi skapar vår egen verklighet och att våra sanningar är filtret till hur vi skapar vår verklighet. Det fick vi aldrig reda på. Och vi kan inte ansvara för hur vi blir programmerade som liten heller. Men vi kan faktiskt ansvara för hur vi fortsätter att programmera oss och tänker. För en del kan det ju räcka med att få reda på att det är så här det fungerar. Och så blir man väldigt medveten om sina tankar och börjar faktiskt att kontrollera dem. Och inte släpper taget. Och börja på att kunna skapa medvetet sitt eget liv inom alla områden. Medan andra har väldigt starka tankemönster som gör att så fort man inte tänker på vad man tänker, då hoppar de här tankemönstren in som vi har fått. Och då är det de som skapar. Och där behöver man göra en omprogrammering. Och en del brukar ju fråga liksom, hur lång tid tar det att förändra ett sånt här program? Då? Det går inte heller att säga. Därför att det beror lite på hur många sanningar det bygger på. Hur väl hypnotiserad vi har blivit från liten fram till idag. Och hur mycket vi tar in information som inte är bra för oss idag utifrån. Fortsätter vi att ta emot information som gör att vi mår dåligt och så vill vi må bra. Och så försöker vi programmera om oss att må bra, men samtidigt så tittar vi på saker som gör att vi mår dåligt. Då tar det mycket längre tid, utan vi behöver ju i så fall tänka på att vi behöver ändra på livet också. Vi behöver programmera om oss och så behöver vi kanske tänka på vad vi tar in i sinnet. För det vi tar in repetitivt, det blir till slut program som automatiskt snurrar in i vårt sinne. Och då började jag skapa verklighet. Så att du har alla möjligheter. Du kan välja tankar. För vissa kan det kännas att man inte kan välja tankar därför att vara starka tankemönster. Men det är träningsbart. Och vi väljer våra känslor, vi väljer hur vi mår. Också träningsbart och det är inprogrammerat. Så tipset för att börja skapa den här verkligheten som man vill ha den, det är att ta kontroll över sina tankar. Bli medveten vad du tänker på, vad fokuserar du på. Öppna dig för att känna känslor som du vill ha. Många söker saker utanför sig för att bli lycklig, må bra. Det är ju känslor som kommer inifrån. Om man nu söker den, öppnar sig för den känslan inom sig. Så att man kan börja känna lycka och man kan börja må bra. Då börjar utsidan att visa det. Den speglar det. Det går inte att vänta på att utsidan ska göra det. Så börja och granska dina egna tankemönster. Granska dina egna tankar. Och vill ha vår hjälp eller min hjälp, då startar jag ett nytt Mindpower-program 23 augusti på kvällen. Mellan 19 och 21, 5 träffar över nätet. Kan läsa mer på länken här under. Annars så kan du göra det på vilket sätt du vill.
Men som sagt var, vi kan inte ansvara för hur vi har blivit programmerade, men nu när vi vet om att det funkar så här så kan vi faktiskt ansvara för att skapa en förändring. Nu ska jag plocka lite mer hallon och sen gå hem. Så att vi hörs vidare. Tjing!